Första gången jag träffade Ken Ring, jag vet inte om man kommer ihåg det själv, då uppträdde jag i 10 sista dagarna och så kickade jag rap och sen var jag på väg hem. Och då kom Ken Ring, det var en liten kille och det första han säger, du kan inte rappa. Jag bara, va? Jag tyckte att det var roligt, så jag precis gjort värsta showen. Men du kan inte rappa. Och så bara skete jag i det liksom. Sen andra gången jag träffade honom, då hade han blivit känd. Då stod vi i Stureplan tror jag, då kom han och frågade om han ville göra en låt. Och då sa jag typ så här. Jag tror jag sa, men har du cash? Det kostar typ 10 lax eller något. Eller vill ha 10 lax. Och då tyckte han att jag var divig typ så här. Och sen vet jag inte. Sen har jag inte sett Ken på länge. Så jag vet inte. Ken, jag träffade Ken en dag. Och då sa han att han tyckte om den här skivan. Och sen sist jag såg han på Z-festivalen. Då kramade vi varandra i alla fall. Och så där.